En macka och yoghurt med typ müsli. Macka och C-vitamin och yoghurt. Jag brukar ta någon slags yoghurt, ett glas juice och en macka. Ja, typ någon macka och sen fil med några goda flingor. Jag brukar ta en frukt eller äta macka. Det beror på om jag är hungrig. Det beror på om jag är med en kompis. Jag brukar baka scones och macka och sånt. Ja, det är nog om jag är själv hemma i så fall. Då brukar jag ta antingen kräm eller yoghurt och ja, någon slags macka och vatten eller juice. Ja, det blir väl ofta typ några, två mackor och någon glass juice eller något. Träningarna, de är typ en och en halv timme, då brukar jag dricka i alla fall minst en halv liter och matcherna är ungefär en timme. Och ja, runt en halv liter, lite mer typ. Ungefär en och en halv vattenflaska. Ja, jag har ju ganska långa träningar som kan vara rätt många timmar, så att det brukar bli en 5 liter i alla fall. Ja, det här med golfen, det håller jag på ofta i... Alltså typ över 8 timmar eller 8 timmar. Så det brukar ju komma upp mot en 4-5 liter vatten per runda. Eller per dag liksom. Jag tränar ju på kvällen och så brukar jag ju cykla hem och äta kvällsmat direkt ungefär. Det beror på när jag tränar. Annars är det någon frukt eller vatten, mjölk. Ja, jag brukar få till att få i mig en riktig måltid efter. Så det brukar vara ja, någon slags kött eller potatis och pasta. Ja, det blir väl ofta typ någon kvällsmacka eller middag. Är det väl? Tacos, tror jag. Ja, sushi med gurka och grönsaker och lax och... Ja, det skulle vara en saftig biff med potatis och svampsås. Favoriträtt, ja, det är svårt. Det finns så mycket gott, men grillad kyckling, det är gott.